Gott nytt år och happy corona, för det blir en coronalåt så här på nyårsafton, på eftermiddagen. Jag kom nämligen ihåg, jag nästan glömt bort den, en liten kort låt som jag hade, som jag skrev på nyårsafton för snart 40 år sedan. Det måste ha varit 84 eller 85 eller möjligen 86. Och jag satt själv hemma i min första lägenhet på Virvelvindsgatan i Göteborg på Hisingen. På nyårsafton. Och i lägenheten hade jag just ett Fender Rhodes. Rickard Åströms Fender Rhodes. Som du lånade till mig tills vidare. För att du inte behövde den. Eller inte hade plats. Eller vad det nu var. Och den satt jag och klinkade på den här eftermiddagen. Och jag var bjuden till två olika nyårsfiranden som jag minns det. Det ena i Göteborg med kompisar. Någon fest. Och det andra ute på Körn. Och sen kompis Johan Nordlunds, tror jag, föräldrars sommarstuga. Och jag hade tackat ja till det i Göteborg, hur som helst. Och det i Göteborg, det blev inställt i sista sekunden av någon anledning som jag inte minns. Så jag kollade upp detta med Körn i sista sekunden och då hade det var för sent. Alla bilar hade gått och det fanns inget sätt att liksom ta sig ut dit och vara med. Så jag satt plötsligt själv på nyårsafton, 18-19 år gammal, och tyckte synd om mig själv, för jag hade inget att hitta på. Och då skrev jag den här trudelutten, för att verkligen få det att liksom sjunka in hur illa det var med mig, hur synd det var om mig. Uppenbarligen saknade jag även en livspartner vid det här tillfället, för det framgår också. Men den tänkte jag bjuda på då, så här snart 40 år senare. Och gott nytt år att ta hand om er. Något sånt här. I'm sitting by the TV set at home. It's New Year's Eve, I'm drinking beer alone. Ain't with my friends, it's all so sad. Is this the life I'm meant to have? Life without somebody seems so meaningless to me. Surely there must be somebody wants to share my beer with me. So happy New Year to all of you who sit at home and watch TV and drink a beer alone. Synd, det var om mig. Ja, som sagt, gott nytt år. Tack för lånet, Rickard. Och tvätta händerna.